Platserna mellan 9 och 16 ska göras upp. Det är hård kamp här. Direkt har vi då Simon Sund som rycker, sticker iväg hårt samtidigt som Andreas kommer förbi på något mirakulöst sätt där. Sen har vi nummer... Ja, där missar jag, men jag ser vilken fall Robin Gunnarsson jobbar på fjärde plats. Försöker ta sig upp på tredje. Det är hitet. Samtidigt som Andreas har en stabil, fin ledning för Simon Sund. Och sen är det ju hård kubbning neråt där. Det är ju Ludvig som ligger där och skuggar på tredje. Och Robin som ligger på fjärde. Sen är det en liten lucka till 50, 60, 70, 80. Men det är fint kört Andreas som gjorde en bra första kurva.